26-serien blev ett komfortmässigt lyft för de som kört en traktor i T800-serien tidigare. Volvo BM tog fram en egen hytt istället för att fortsätta med Hara-hytten. AC och god värme gjorde förarens dag mer behaglig. 26-54 kunde till skillnad mot 8-14 fås med snabbväxel och fyrhjulsdrift på alla växlar. Motoreffekten höjdes med 4 hästkrafter i både 26-50 och 26-54. Motorbeteckningen var TD60B. Manövreringen av kraftuttag och fyrhjulsdrift skedde med en vippströmbrytare i en panel på sidan och växelspaken placerades vid förarens högra sida. På lastbilsspaken fanns också reglaget för snabbväxeln. Även bromssystemet moderniserades med vakuumservo och hydraulik. Den som hade långt till dieseltanken var glad för att ha 210 liter bränsle med sig på jobbet och föraren kunde tanka i marknivå. 1981 kom ersättaren till T800, men 2600 såldes inte i Sverige. Den modellen var tänkt för marknader utanför Europa. Några gick inte att sälja och gjordes då om till en specialmodell som kallades 2650S. Prestandan var densamma som på en 2650, men en 2650S hade ett enklare utförande. Medan 2650 och 2654 började säljas på marknaden beslöt sig Volvo för att samarbeta med Valmet om traktortillverkning. 26-serien såg ut att bli de sista stordragarna från Eskilstuna, men så blev det inte.